Familjekonflikten som kastar en skugga över kronprinsessan Victorias resa med Daniel. En familjekonflikt kastar en skugga över kronprinsessan Victorias resa med prins Daniel. Kronprinsessan Victoria och prins Daniel ska tillbringa 3 dagar i Storbritannien. Det låter som en drömresa för ett par, 3 dagar på egen hand i ett vinterklätt London, strosande i Notting Hill, shopping på Oxford Street. Kronprinsessan Victorias resa med Daniel, ett mörker hänger över. Men ett stort mörker hänger över prinsessparets drömresa. Victoria och Daniel har hamnat mitt i en infekterad familjekonflikt. Prins William och hertiginnan Kate ska agera värdpar åt Victoria och Daniel under resan. Men samtidigt som Storbritanniens blivande kung förbereder sig på att välkomna sina utländska gäster, så pratar hela landet om den nya boken om prins Harry och hans hustru Meghan Markle. Det är Meghan-vännen Omid Scobie som ligger bakom boken, i vilken det bland annat påstås att William läckt uppgifter om Harry och Meghan för att underminera dem. Konflikten mellan bröderna har skakat om det brittiska kungahuset de senaste åren. Frågan är om en försoning någonsin kommer att inträffa efter att Harry släppte sina memoarer. Storbråk mellan prins Harry och prins William. I boken påstår Harry att William dömt ut Meghan som svår, oförskämd och aggressiv under ett samtal i Harrys och Meghans dåvarande bostad Nottingham Cottage. Ordväxlingen eskalerade till handsmäng. Det hände så snabbt. Han grep mig i kragen och slog mig till marken. Jag landade på en hundskål som gick sönder under mig. Jag kände hur bitarna skar in i mig. Jag låg där omtöcknad en stund. Sedan reste jag mig och sa till honom att gå därifrån, skriver Harry i boken. Men William vill inte kännas vid att detta ska ha hänt. William kokar i det tysta och är förkrossad över vad Harry har gjort. Han kan bara inte förlåta Harry för sakerna han har skrivit, säger en kunglig expert till New York Post.